usch vad obehagligt nu när jag börjar tänka på det här. Jag blev jättenervös nu. Jag är också nervös. Det går bra. Inte magen. Jag kommer typ inte kunna äta någon lunch. Jag inte hör. Nej. Hallå på er och varmt välkomna tillbaka till en helt ny vlogg. Gud, jag svettas. Ja. Dagen är kommande. Jag är jättesvettig. Vi får typ... Har du sagt att du ska göra? Nej. Det här är det första de ser. Första minuten. Okay. Idag... Ska... Vi... Spela... In... Våran... Podcast! Hur fucking sjukt. Vi ska släppa podd. Det här kanske ni har sett på Instagram och TikTok. Om ni följer oss där. Följ Kontraste podcast. Mm. Måste. Skicka ett mail. Mail? Ja, de vill samarbeta. Alltså, synas i podden. Absolut. Vi ska släppa podd. Som ni kanske har sett. Och idag är det måndag den 19 augusti. Gud, hur kunde jag glömma. Vi har sett fram emot här hela sommaren. Ja. Ja. Jag har varit mer nervös nu när du slänger fram kameran. Ja, men ja, jag vet. Men tänk att det ska filmas också. Fast jag är lugn. Länder. Men va? Va? Ja. Men alltså, jag, när vi kommer sitta där, ja, då är det lugnt. Ja. Ja, det är bara nu i början som är läskigt. Jag vill bara att det är du och jag. Ja, men det kommer det vara. Det får vi lösa. Ja. Så ska vi bara sitta och chatta. Alltså, det kommer vara så kul. Mm. Och ni kommer få... Det kommer släppas. Aj, jag måste gå. Jaha. Jag ska... Ett buss takeover. Ja, ah, gud vad nervös jag blev nu. Jag svettas jättemycket. Skämtar du? Du har inte varit nervös på flera veckor. Nej, men nu när jag började prata med kameran, då kändes det jätteverkligt. Nej, skitsamma eller? Vadå, vi ska sitta och prata. Jag bara... Det är så mycket... Tänk om... Just det, just det. Tänk om ingen lyssnar. Tänk om vi får en lyssning och det är din mamma och pappa. Men då är det två lyssningar. Men de lyssnar på samma spelare. Jaha, men vi fixar som de lyssnar på då. Ja. Nej, men då underhåller vi en människa. Ja. Det är jättekul. Ja, det är bra. Jag har... Jo, jag har sparat ner massor av grejer. Du har väl sett på TikTok när man typ har ett problem. Då zoomar ut sådär. Så är problemet ingenting. Ingenting, ja. Det är ja, nu. Vi ska sitta och prata. Ja, i en fucking gud, det kommer bara bli kul. Ja. Men vi ska ta oss nu till Söder där studion är. Vi ska käka lite lunch innan. Vi ska börja podda vid 1. Nu är klockan 11. Vi ska gå till Roslagsbanan nu. Men in och följ Kontraste podcast. Ja, verkligen. På TikTok, Instagram. Mm. Instagram, då kommer ni få lite behind the scenes. Ja. Det vi pratar om i podcasten kommer vi skicka ut där också. Mm. Och passa på att följa det här kontot nu. För att det kommer bli privat. Exakt. Det, alltså såhär, vi kan inte. Det som vi kommer lägga ut, det går inte att ha en Instagram. Nej, för alltså att det får man inte. Det är videos och bilder framförallt som, på mig som inte får synas. Nej, ingen som inte förstår behöver se. Nej. Nej, men alltså gud, jag skäms redan över vad som ska berättas i den här jävla podden. Ja, alltså det är grejer som vi inte kan se på YouTube. Nej, alltså, nej. Det går inte. Det går inte. Nej. Så in och följ där, så kommer det hänga med på hela den här resan. Ja. Och medan vi tar oss till fina Södermalm så ska ni få titta på vår förra vecka som vi vloggade. För att vi fotade ju vårt poddomslag i tisdags förra veckan. Och det vloggades lite grann. Så det får ni se nu! Varför ska du säga att jag är på spa för? Du är uppe i kost. Det har varit jättemycket bra bubblor. Nu, hörni. Vi är väl skickat på mer. Let's go. Ni är samma. God morgon, god morgon. God eftermiddag är det faktiskt. Välkommen till en ny video. Jag och Edvin är i poddstudion. För som många av er faktiskt har gissat på så ska vi starta podcast. Och för er så är det en vecka och några dagar kvar. Men hallå, vad gör du? Jag får inte min en. Vi är i poddstudion. Ja. Vi har haft footy shoot. Ja. Det var det var den klubban. Jag skulle vilja ha klubban. Vi har haft det. Ja, med klubban som inte är en klubba längre. Det var en fin klubba, i alla fall. Nu har vi sett omslagsbilden. Ja, vi klipper in vår poddomslagsbild här. Alltså den, vi har inte redigerat den än, men den kommer bli så jävla bra. Det är en sak. Det är ju 100%. Vi har i alla fall fotat omslag, vi har skrivit kontrakt, vi har planerat allt det sista och nu ska vi hem och redigera omslagsbild. Är tanken att publicera? Ja. Ni vet redan om ni följer oss på Instagram och TikTok och sådär. Följ oss på våra sociala medier. Nej, just... alltså Instagram, podd Instagram. Ja, exakt. Ja.
Jag skriver här vad vi heter. Grejen är att vi startade ett Instagram-konto igår som blev bannat, alltså på en gång. Och sen fick vi tillbaka kontot och nu har det blivit bannat igen. Så vi vet inte om vi har ett Instagram-konto än. Nej. Men det kommer i alla fall. Ja, vi måste ha ett. Ja. Men vi vill ha ett. Ja, men det är klart vi ska. Och TikTok-konto. För det kommer mycket content utöver att vi ska släppa podd varje vecka. Ja, ja. Det blir ännu mer content tillsammans. Ja. Nej, men vi har jobbat på det här jättelänge nu. Hela sommaren. Mm. Och vi har verkligen en plan. För vi vill göra det här 100%. Alltså, helgjupet. Ja, autentiskt. Alltså, det ska vara kul, det ska vara lättsamt, det ska vara jävligt bra. Ja. Jag tror att ni kommer älska att lyssna på det här, för det finns inga filter här. Nej, alltså som vi är på YouTube, TikTok, när vi är tillsammans. Det ska bara övergå till att vi är i en poddstudio. Ja, och allt ni någonsin, och allt ni någonsin undrat kommer ni få svar på i podden. Ja, det och där är det no filter. Ja. Öppet och ärligt, om allt. Mm. Så... Det låg på backen. Ja, ska vi slänga klubban? Hela klubban. Jag kommer inte slicka på den där. Okej, okay. Men nu är vi klara. Vänta taxin, den är här. Ja. 2 minuter, kom. Okej, okay. Skynda. Alltså du gör grymma sker. Du vill inte sitta där. Vad ska jag göra? Nu ska vi se här. Man bara lägga sig. Ja, verkligen. Vi ligger på golvet. Okej, alltså jag tror vi är ready to go. Får bara se, prata en gång i din mic, Edwin. Ja. Du har ettan där och du har då tvåan. Ser det bra ut? Ser fantastiskt ut. Vi är efter många om och jävla män hemma i fina Täby igen. Vi har hämtat upp sushi på Sushi Saisho. Så här har vi 30 bitar med lite fisk, lax och så. Sen har vi sushi burrito med lax och räka. Och här i har vi massa rullar. Alltså fan vad gott. Vad är klockan? 17.40. 17.40, alltså vi hämtade upp den här maten för en halvtimme sen. Men vi har alltså bökat i kollektivtrafiken. Alltså jag bokade en taxi från Sushi Saisho till alltså hem. Tar 20 minuter liksom. Den här jävla bilen kommer aldrig, eller den bokas inte. Och när vi väl bokar så är det så här 20 minuters väntetid. Så då tar vi tunnelbanan och buss och Roslagsbanan. Och när bara det tar ju liksom 45 minuter. Och när vi sitter på Roslagsbanan så är det något vagnfel. Så vi behöver stanna mitt i och därifrån fick vi då boka en taxi. Och nu är vi äntligen hemma och vi båda är ashungriga och... helst av allt hade jag bara velat alltså mosa i mig allt det här. Men det ska filmas content så att vi ska sätta oss på innergården här och spela in 2 olika videos. Så det blir bra. När vi har fått lite käk i magen så är det nog lugnt. Så att ja, jag håller på att ladda min telefon också för den dog typ. Ska vi se. Vi har massa soja, behöver med lite där. Ja, det är det. God förmiddag på er. Det är faktiskt några dagar senare. Klockan är, tänkte jag säga. Det är onsdag den 21 augusti. Klockan är 12 och jag har fixat i ordning mig och ska dra mig in till stan för jag ska träffa upp Märta och Frida. Jag ska åka hem till Märta nu och sen kommer även Frida dit och vi ska fota lite, spela in lite content och sen i eftermiddag så ska vi till Vass PR och deras kontor och kika på lite nyheter och ta en liten fika. Så det blir en liten jobbdag i stan idag, jättemysigt. Och idag är en jättestor dag för mig och Edwin. För om 2 timmar så släpper vi nyheten om att vi ska starta en podd. Och jag tror att jag har spänt mig hela natten. För jag är verkligen, alltså jag är lite såhär dåsig i huvudet, lite ont i magen, alltså lite nervös. Jag vill bara, eller jag vet att både jag och Edwin alltså verkligen vill typ få fram att såhär, det här är liksom, även om det är bara en podd eller liksom att podden är själva nyheten, så är det också så mycket mer. Alltså konstellationen mig och Edwin i en podd kommer bli så kul. Och jag känner att jag står lite still
still på YouTube. Och jag alltså så här, jag är ju en pratig person. Jag älskar att prata och jag älskar att, jag vet inte. Och ni som följer mig här på YouTube, ni vet ju, jag är öppen och ärlig om allting i princip. Men det finns mycket saker som jag är privat om, och det finns mycket saker som jag känner att jag typ på YouTube inte riktigt kan prata om. Alltså jag pratar inte så öppet om sex, och jag pratar inte så öppet om alltså relationer och min familj. Alltså det är ju väldigt så. Alltså det är, även om jag är en öppen bok och pratar med er om allting, alltså mina egna problem, min akne, alltså mina sluta på p-piller, att jag slutar snusa, alltså ni vet alla såna här saker i mitt liv, att jag mår dåligt, att jag har haft en ätstörning, alltså jag delar ju allt sånt med er, men jag utelämnar väldigt mycket detaljer för typ mitt eget bästa kanske, men också för att det är en process att typ dela i en YouTube-video som jag sen ska redigera, publicera, alltså allting ligger på mig lite typ. Men i podden så känns det som att jag har Edvin där vi kan liksom bolla saker och ting och dela med oss av både roliga och liksom tråkiga saker, men framförallt roligt. Alltså det är ju verkligen humor och livsstil i våran podd, och det kommer vara 98% just fun. Liksom. Men just att så här, att ha en podd känns som ett bra nästa steg för mig. Och jag, helt ärligt, kan inte tänka mig poddtyp just nu med någon annan än Edvin. För att vi har så roligt ihop, och jag vet inte, jag känner bara att det finns redan så mycket poddar med två tjejer från influencervärlden. Jag vet inte, jag bara, det här känns som ett så stort steg för mig, och jag är så glad att jag får göra det med Edvin. Så ja, det är en stor dag idag, nyheten ska släppas, och jag hoppas att det liksom kommer tas emot väl. Och alltså så här, tycker man inte att det är en rolig idé så behöver man inte lyssna på podden. Men jag hoppas ju såklart att ni som följer mig och ni som följer Edvin och ni som kollar på oss på TikTok, att ni kommer lyssna och att ni kommer tycka att det är kul. För det är ju därför vi startar podden, för att vi tycker att det är roligt och vi vill göra någonting för er, eller vad man ska säga. Och just också att jag tror att jag pratar för oss båda nu, men jag vill verkligen att det ska kännas som att ni är en del av podden. Alltså det är vi, och det är därför vi har skapat en Instagram och ett TikTok-konto, för att typ på Instagram kunna dela behind the scenes och extra material som ingen annan får se, och när vi pratar om specifika händelser, alltså vi pratar om så pinsamma saker i första avsnittet som kommer den fjärde. Vi kommer också dela liksom videos och bilder från det här tillfället vi pratar om i podden, för att ni ska liksom få extra förståelse och få liksom se och höra ännu mer typ. Så det är för mig, men jag tror också för Edvin, så är inte det här bara en podd som vi gör, utan det är så mycket mer, och vi har lagt hela sommaren på det här. Alltså vi har umgåtts dag in och dag ut och pratat och planerat och tänkt så hårt på den här podden, och vi vill göra det perfekt, vi vill göra det så bra, så kul och någonting lite extra utöver liksom en vanlig snackpodd. Vi vill göra den 110%. Och jag hoppas att ni också känner det och märker det när ni väl börjar lyssna. Och jag hoppas att ni är lika taggade som vi är. För att alltså, jag är så jävla taggad på det här. Och Edvin också. Och jag längtar tills ni får höra första avsnittet. Det ska bli så fucking kul. Men jag ska dra mig in till stan. Klockan är som sagt, nu är klockan 11:20. Jag ska ringa till Märta, kolla om jag kan komma nu. Och sen ska jag sätta mig på Roslagsbanan. Vi ses hos Märta. Och sen är det liksom nyhets... släpp, alltså nej men alltså jag kommer vara så pirrig och nervös. Oh my god, Lisa! Jag bara, kontraster. Oj. Det var sexigt. Kontrasterpodden heter vi där, vi ska byta namn. Alltså nu plingar det i telefonen, hörni. Alltså nu är det ute. Nu håller jag på att lägga upp vår första TikTok. Fy fan vad pirrigt, jag dör. Vad är det som händer? 100 personer har gillat ditt foto, det var ju schysst. Men omg, varför kan jag inte skriva ditt namn? Alltså, åh gud, svettig är man. Fuck vad läskigt. Alltså, what the car? Jag sitter ju liksom och refreshar. Ja. Ja, men det är inte på den, det är på våran kontrasterpodden. Men varför sa du det? Ja, nu får jag upp den. Okej. Okay. Like. Ja. Det här är så sjukt. Alltså gud vad pirrigt. Alltså det här är jag så taggad på. Jag vill ha den här. Det är det här som är väldigt rosa. Cotton candy. Oh, jag vill ha. Gud vad trevligt. Vi fick smaka de här drickorna. De var faktiskt jättegoda. Oh.
Vi är på Vass kontor, om jag inte har sagt det. Och har suttit här nu och jäklar vad de bygger här. Så ofta, jag visste inte att de byggde så här mycket. Gud vad de bygger, vad har de gjort? Oj, det är det som sker? Det här ser ut som Bali. Ja. Oj, alltså verkligen. Ja, vi är på Vass kontor i alla fall. Jättemysigt. Okej, hörni. Ja, jag har precis kommit hem ifrån Vass kontor. Gud vad ljuset, vad tokigt. Alltså den här dagen har varit så jävla hektisk. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Vi släppte ju nyheten om podden 2 idag. Och vi har fått så jävla bra respons. Alltså det plingar i min telefon hela tiden. Och det känns svinkul. Alltså vi gör ju podden för oss själva för att vi tycker att det är kul. Men det hade ju inte varit roligt att göra podden om inte ni var taggade på det. Och om inte ni ville lyssna. Och nu känns det som att det är väldigt många som vill lyssna. Och det gör mig så glad och pirrig och bara excited. Och sen nu så var vi typ 1,5 timme på Vass kontoret och bara chitchattade as girls do. Och även tittade på lite produkter. Och Vass tjejerna plockade ihop en påse. Alltså med massa grejer, jag är så taggad. Tänkte att vi kunde, jag vet inte exakt vad de har plockat ner. Lite, jag har lite hum, men, och jag ser ju. Men jag vill visa er i alla fall, okej. Okay. Först har vi från Milk, det här är, what is this? Wonder Cream. Ja, det är ett lipgloss. Oj, vad tjusig färg. Älskar Milks läppoljor. Sån här säkert dunder. Sen massa grejer från High Smile. Alltså jag har inte testat High Smile. När jag gick med, alltså hade mina eyeliner, så vågade jag inte riktigt använda någonting annat. Men nu är jag ju klar med min behandling. Så nu tänker jag att jag kan testa. Det här är deras Teeth Brightening Color Correcting Serum för tänderna. Vi har PAP Plus Strips, deras teeth whitening, alltså såna strimmor. Jag ska testa det här alltså ikväll. Sen alltså fan, jag håller på att smälla av. High Smile har släppt tandborstar, alltså eltandborstar, och vi fick en varsin rosa tandborste. Alltså jag har aldrig varit mer taggad på något i hela mitt liv. Det här hörni, alltså livet är bra nu. Det är alltså en varsin rosa fucking tandborste. Alltså jag dör. Gud vad ljuset är konstigt här nu, men alltså ser ni på det här? Och den har 3 lägen. Gentle, everyday och intense. Alltså fan vad nice. Gud vad nice. Alltså jag har verkligen velat ha en hel tandborste länge. Men alltså man är ju, man vill ju ha en clean girl tandborste. Man vill ju ha en fin rosa tandborste. Och nu ska vi se, jag fick deras cherry. Jag gillar inte körsbär, fan det skulle jag sagt. Men det är deras cherry och deras blue raspberry. Gud vad spännande. Det här var jättekul. Astrid som har wow matcha, hon sitter på Vass kontoret. Hon har flyttat upp till Stockholm nu. Och jag har aldrig testat matcha, eller jag har testat någon gång så. Men jag har aldrig testat hennes matcha. Och Märta fick med sig en massa. Så då snodde jag en för att testa. Men jag vet ju inte hur man gör. Man måste ju typ ha en visp och sånt. Och det har inte jag. Ja, jag har fått lite hårprodukter. Alltså mitt hår har ju gått av och det har blivit så slitet. Så det här är en, alltså någonting. Defy Damage från Joico. Joico, säger man så. Ett volymtorrschampo från Monday som ska vara bra. Kul att testa. Sen har vi Moisture Recover Shampoo och balsam. Verkligen något jag behöver för mitt hår. Sen har vi en mask tror jag. Ja, Intense Treatment. Trevligt, trevligt. Sen ett sånt här stick. När man har gjort slikban så finns ett sånt här litet stick. Som man bara drar om man vill liksom fixa till någonting. Oh, nice ju. Body Butter från Sol de Janeiro. Alltså den här, det är deras nya doft. Den här luktar så jävla gott hörni. Alltså gud vad trevligt. Och gud den luktar så gott. Det här smörjer inte jag in mig med. Alltså nu när jag är så torr så kommer jag nog inte kunna smörja in mig med bara den här. Men typ om man ska ut eller man vill dofta lite gott så är det jättenice att smörja sig liksom på bröstet. Och alltså ni vet när man typ kramar folk så känner de doften av den där. Och sen hörni, 3 till produkter från Milk. Först och främst deras Cloud Glow Foam Primer. Den här använder Märta alltid i sina Get Ready With Me's på TikTok. Gud vad ljust det är. Hallå? Det är deras primer i alla fall. Jag gillar inte deras Hydro Grip. Alltså den funkar inte på mig. Så jag är skittaggad på att testa den här. Och den ska också ge massa glow. Och sen deras nya jelly. Vad fan heter de? Cooling Water Jelly Tint. Eller nu kanske de inte är så nya längre. Men de här tycker Märta också om jättemycket. Så att när Vass hade dem så ville jag såklart prova. Så det är 2 färger. Det är chili och splash.
Det här är så jäkla häftigt, för det är som liksom jelly. Men alltså det här är så trevligt. The food is in my tummy och jag har börjat kolla på Breaking Bad efter utskällningar av en viss Edvin Widerholm. Så jag kollade lite grann på det, svarade lite mail och nu är klockan 20:09. Jag ska ta bort mitt smink och sådär. Men jag är lite sugen på att testa dels min nya tandborste, men också de här whitening stripesen. Så det tänkte jag göra tillsammans med er. 'Cause why the fuck not? Men alltså först och fucking främst att jag kan fortfarande inte släppa att jag har en rosa tandborste. Jag tror kanske inte att det är så bra att man testar allt på samma gång, så jag tänker att vi kör på de här stripesen idag. Dry teeth before use. Peel off the long strip and apply sticky side on top of teeth. Press strip down firmly and fold back of teeth to secure. Repeat for short strip on bottom teeth. Allow 30 minutes for whitening treatment. Remove strips. Okej, men ska jag borsta mina tänder innan är då frågan. Jag antar det. Alltså, I guess. Så jag tänker att jag borstar mina tänder. Vilken tanke ändå! Jag tänker spontant att jag vill testa den här, för jag gillar ju faktiskt inte körsbär. Jag kommer testa den också, men vi kör på den här först. Också att det är en pump, det är det smartaste jag har varit med om. Alltså jag... Jag dör. Okej, nu kör vi 2 minutes. Vi kör på everyday. Okej, be right back. Nu glömde jag uppdatera er. Men nu har jag de här på. Så nu får vi se hur det här blir. Jag ska kolla på... Jag fortsätter kolla på Breaking Bad medan jag... Jag ska vara på en halvtimme. Får vi se hur det blir. Okej. Nu har det gått en halvtimme. Alltså jag ser ju att de alltså, har blekt mina tänder. Men det ser lite ojämnt ut. Ja, alltså de har ju blekt mina tänder. Det har de. Men det ser liksom lite flammigt ut typ. Ja. Då har man testat det i alla fall. Nu, mina vänner, ska jag ta bort mitt smink och gå och lägga mig, tänkte jag faktiskt. Men jag tänker att vi kan ses igen imorgon. För jag vet inte om jag har någonting mer att tillägga. Imorgon kanske jag har jättemycket att prata om. Så, god natt. Vi ses igen imorgon. God morgon på er. Eller god morgon och god morgon. Klockan är faktiskt... 2:15 och jag har varit vaken sen klockan 9 kanske. Och jag har pratat i telefon typ hela dagen med massa tjejkompisar, uppdaterat varandra om livet och det behövs verkligen ibland. Så att jag har inte pratat någonting med er, men jag har i alla fall duschat, jag har fixat mig och nu har jag satt på ugnen för jag ska göra lite lunch. Och ja, sen ska jag faktiskt iväg i eftermiddag. Men nu har jag precis varit och köpt mig en Celsius, för det var länge sedan. Och nu har jag också hämtat ut ett paket som min stora syrra har skickat till mig faktiskt med PR. För att hon jobbar på ett företag som har superfina påslakan, handdukar, alltså allting. De finns bland annat på Ullared, det kanske är många som känner igen Borgarnäs därifrån. Så jag har fått 2 stycken bedset. Jag tror att det är en kudde och ett täcke, alltså ett påslakan och ett örngott i varje. Så jag har till mina 2 täcken och mina 2 kuddar. Och det är så fint. Alltså det är liksom, ni ser, struktur på så här. Otroligt trevligt. Så att, ja. Det är vad jag har gjort nu. Alltså wow, det här är så fint. Det där. Så att, ja. Jag tänkte att jag skulle kanske hinna bädda om det här idag. Men det tänker jag faktiskt inte göra. Jag väntar tills... imorgon när jag kommer hem igen. För jag ska bara övernatta nu iväg. Jag har egentligen inte så mycket mer att uppdatera er om. Jag kanske borde avsluta den här vloggen nu. För att jag ska hinna redigera den och sådär. Men det har varit så kul att få ta med er på hela poddsläppet och allting. Ni får så, alltså mer än gärna gå in och följa våran podd Instagram och våran podd TikTok. Så blir vi jätteglada. Och ni får mer än gärna... maila oss, vi har skapat en mail kontrasterpodcast@gmail.com där, ifall ni typ vill skicka in, alltså vad vet jag, problem eller frågor eller någonting, alltså om ni bara vill
typ få tag i oss. Men ni kan alltid också skicka DM på Kontraster podcast ifall det är någonting ni vill att vi pratar om eller tar upp i podden. Vi finns där och svarar er fortare än fortast. Vi är ju faktiskt två som sitter på ett konto så att vi hinner se och läsa och svara er alla. Och sen så får ni mer än gärna skriva vad ni känner här nere. Ifall ni tycker att det ska bli kul, ifall ni kommer lyssna. Så jag skulle bli så glad om ni ville lyssna på podden. Oh, jag hoppas att ni är taggade och redo. Och jag tänker att vi gör det här till den bästa podden ever tillsammans med er. Det blir väl bra, tänker jag. Och ni får mer än gärna också följa min privata Instagram om ni vill. Och jag heter samma sak på TikTok. Jag uppdaterar där varje dag. Så följ mig där om ni vill. Då blir jag jätteglad. Glöm inte att trycka på tummen upp på den här videon och prenumerera på kanalen så blir jag superduper glad. Vi hörs och vi ses i nästa video. Tack för att ni har kollat. Puss och kram!